Jag jobbar som en tolk. Jag jobbar datorerna. Jag har min egen taxifirma. Men ibland jag gör inte mitt eget jobb på grund av att jag jobbar för föreningen. Och jag är stolt att jag jobbar för föreningen. Att jag jobbar och hjälper somalierna. Inte bara somalierna jag hjälper. Jag hjälper alla som kommer och medlemmar i föreningen. Alla som kommer och behöver någon hjälp i föreningen. Jag gärna också hjälper också i svenska samhället. Det är därför här i Sverige och vi lever här i Sverige. Så måste vi hjälpa. Om vi inte hjälpas åt, det betyder livet är ingenting. Ingen som klarar sig. Polisen hjälper, brandkåren hjälper, lärare hjälper, läkare hjälper, allt. Men för ibland vi är Rosengård. Vi får störa istället. Kasta stenar till polisen, kasta stenar till brandkåren, i skolorna. Varför det? Det är vår säkerhet. Polisen är vår säkerhet. De gör deras jobb. Och det är vi, de skyddar oss.